sista luckan i våran kalender. Och man kan tro att lucka 24 måste det vara något väldigt fint förstås. Men ja. Det visar sig att lucka 24 är ju i alla fall på en röd bils baklucka. Här står det 24. Öppna den. Ett kort. Och spelmaskinen igen. På kortet står det god jul. Och så står det, när människan kommer till slutet är hon vid början. Vi känner igen det här lite, det var ju med spelmaskin och så i första luckan också. Och så står det så här. En norrman och en svensk talar med varandra. Svensken sa, vet du varför Jesus inte kunde födas i Norge? Norrmannen sa nej. Svensken sa, där fanns inga vise män. Norrmannen svarade, nej, de skulle ju komma från öster. Det var en klassisk vits, får man säga. Där är vi tillbaka till vi började i första rutan. Och tack så mycket ni som har följt den här julkalendern, adventskalendern hela vägen från första december. Det har varit väldigt roligt att följas åt. Julen börjar ju bara nu faktiskt. Den är inte slut på långa vägar, det är nu det börjar. God jul från Dalstorps församling.